Ja, BC Luleå vinner till slut efter förlängning i kvartsfinalen 1 med 95-90 mot Nässjö. Gustav Hansson, det blev en tajt historia det där, va? Ja, det blev tajt. Det var spännande på slutet, men vi lyckades hålla undan där. Vi kom ikapp, de ledde med 5-6 i förlängningen. Vi lyckades komma ikapp, så det är starkt. Nu har vi vunnit den här matchen. Nu gäller det att fokusera om på nästa match. Hur psykologiskt viktigt är det att vinna första matchen så här i slutspel, tror du? Ja, men otroligt viktigt. De var nära också. Och det var viktigt att vi kunde hålla bort. Vi hade stora spel i slutet. Vi lyckades hålla bort dem och vinna. Det är otroligt viktigt framöver. Och du hade själv några stora spel på slutet där. Vad säger du om? Ja, det kändes som att vi hade lite stå i anfallet, så jag försökte bara göra det jag kunde få hjälpa laget, och det funkade idag. Så lite tur på min sida och jag fick i bollen, och ja, det var skönt. Är det något i vårt spel som vi tar med oss från den här matchen? Jo, men i stunder skulle jag säga att vi spelar bra, men vi behöver hitta en jämnare nivå. Rätta till lite av grejerna vi snackade om. Coacherna hade gett oss en gameplan, vi tappar lite i den, vi måste göra bättre på det. Men vi kommer kolla på det och bli ännu bättre till nästa match. Det är bara 2 dagar till nästa match. Hur mycket hinner man skruva på till dess? Ja, mest att kolla video och kolla lite små grejer där vi kan göra saker som förändrar matchen på ett positivt sätt för oss. Ta bort lite av det de gjorde. Kolla ifall de lade in något nytt nu i slutspelet och lite sådär. Tackar. Tack.